Vi har ordnat en idébox för Prolog 2012 som vi hoppas på att ni vill använda för att förmedla era idéer och tycka till om andras idéer till Prolog så vi kan skapa ett konvent tillsammans med er. Och jag tänkte visa hur det går till på ett ungefär. Och när ni kommer till idéboxen så ser det ut så här. Och då kan ni gå in på visa idéer här nere. Trycka på knappen. Och här kommer då de olika idéerna upp. Som till exempel Prolog börjar på fredagsmorgonen igen som förra året. Och då kan ni gå in och rösta om ni tycker ja eller nej. Ja alltså på den här plutten här och nej på krysset. Och om ni inte vill rösta så kan man hoppa över. Eller så kan ni bara gå direkt ner och rösta på de andra idéerna som ligger här nedanför. Och självklart så hoppas vi på att ni också lägger in era egna idéer. Och då går ni ner hit ner. Och här nere på skicka en idé trycker ni och skriver in vad ni har för idé. Och då kan det till exempel vara minst en gemensam aktivitet per dag. Och så kan man använda rättstavning för att man inte ska göra bort sig när man skickar in sina idéer. Det är bra. Sen trycker man på skicka. Och där kom den upp. Där kom den upp, längst ner. Här. Och sen kommer folk då rösta om de tycker att den är bra eller dålig. Och det är ett bra sätt för oss att få inte bara en bild av vad de som lämnar idéer tycker. Utan också vad, om ni andra tycker att den är bra eller inte. Så gå in. Skriv massa idéer. Rösta på de andras idéer. Hjälp till och bygg världens bästa livekonvent. Tack!